När hungern senare smög sig på var det lokala specialiteter som fanns på honom. Sjukt, men jag tror det var lite det som lockade mig att åka hit, att nu vill jag verkligen ha kyla på riktigt när jag ska åka hit. Men jag blev jävligt rädd faktiskt när du sa det här. Ja, berätta för mig. Ja, Andreas, berätta för mig. För några veckor innan vi åkte. Så här, jävligt, alltså. För jag var rätt nöjd över det här med kylan innan vi åkte, för jag hade inte riktigt tänkt på det när vi bokade resan. Ja, jag hade inte riktigt tänkt på att det var så jävla kallt i den här maten, men sen så var det ju det enda som blev ändå tänkt på. Ja, jag bara såhär, fan, nej, jag vill inte göra det här. Sen så sa fjärden, fan, 300 personer dog förra året i kylan. Nu är det såhär, fan, eller att åka här, tänkte jag då. Johan hade inga större problem med att anpassa sig. Och även om tåget saknade dusch gjorde han vad han kunde för att hålla hygienen. Ha lite varm vatten för vattnet är iskallt. Så blanda lite. Det ska bli bättre. Duscha sig. Det här går helt okej. Ja, jag sover faktiskt. Jag drömde att jag åkte upp en bil. Min Audi hemma. Det blev en flintabil, precis utan golv. Förstår du vad läskigt? Skitläskigt, jag bara körde så här. Jag vet fort och sen så bara... Shit, jag fick en golv. Förstår du? Jag var... Alltså jag var upp och bara... Anfar du? Det var riktigt läskigt alltså. Jag tror jag började med... Sjukt gruvigt. Den här jävla tågräsan. Det är klart att den lämnar den jävla tåg. Du vet Svensson-livet. Helt ärligt så tror jag. I alla fall från en svensk sida sett. Jag tror det är det bästa alltså. Det är inte många som säger det, vet du, en Svensson, det är jävligt kul att vara, men jag tror helt ärligt att jag kommer fram till det, att jag tror fan jag vill bli en Svensson en gång till. Det måste ju vara det bästa. Nej, det annars vara det bästa. Det är fint sagt, det du säger, men jag har inte med alltså, för jag är inte alls samma människa som det. Jag ska bli en Svensson. Vissa bekymrade sig inte så mycket över Svenssonlivet när det fanns viktigare saker att tänka på. Fått öl på 2,5 liters plastflaska. 5%. Köpte lite burn också. Fått precis få tag på vodka. Det säljer de inte på stationerna. Så det är tråkigt. Men det vanliga Svenssonlivet med att jobba måndag till fredag. Var ledig 4 veckor mot, åka på chartersemester, skaffa Volvo, sitta fram på tv men nästan alltid när man är hemma. Nej, jag tycker inte det, så jag... Nej. Vad vill du göra? Vadå? Vad fan vill du göra? Jag har tänkt på ett läge. Jag har inte kommit fram. Åka transsibiriska järnvägen, inga barn. Jo, jag vill ha... Jag vill ha familj och barn, men jag vill... Jag inte leva så strikt liv. Det enda utrymmet som var stort nog för oss alla var restaurangbordet. Efter att ha umgåtts dygnet runt blev det tydligt att ur kallprat och ytliga relationer kunde en riktig vänskap växa fram. Den vänskapen kändes ikväll, bland annat över en bit mat, kokt gärna med tunga. Vad är det här då? Gärna. Ja, det är en jättemorgon. Ja, riktigt härligt. Ser du det? Ganska smaklöst. Det påminner om kött som har kokat för länge och tappat smak. Det är som en sån här, en korv med skinn på som har legat för länge i lagen liksom. Det smakar ingenting. Gröt, det är jävligt mört alltså. Jättemört. Anton och Andreas har nu kommit fram till det kanske viktigaste sättet att umgås på. Genom kärlek. Jag tror bara det här har med slumpen här. Jag tror verkligen inte på... Kanske jag är lite av en antiromantiker, men jag tror inte jag hade... Eller vad jag säger, jag tror inte det finns det rätta.
Men alla man träffar tror jag är den rätta på ett sätt. De får kanske vägen och leda fram till något annat. Någonting som känns bättre på dig själv. Man skapar ju sin egen perfekta kvinna då. Ja, precis. Man, ja, då man det gillar kvinnor, vilket vi gör. Ja. Ja, men det gör vi faktiskt. Ja, men det är det också sant. Det är en bra tanke på den, tänk på innan. Det är fler man träffar bäst. Man skapar ju faktiskt sin egen. Jag kommer ju märka nackdelarna med den där tjejen jag träffar. Till slut kommer jag ha den som stämmer in så pass bra att det funkar. Men jag förespråkar ändå inte att vi träffar så många kvinnor som möjligt. Eller kan, jo, men kanske. Ja, nej, men träffa så många som det krävs så att man ska hitta det som funkar. Ja, precis, precis. Men inte... Det gör man automatiskt. Fan. Det här var... Ja, visst är väl kärlek det bästa som finns. Och kärleken till musiken blev en viktig del av resan. Många timmar och sena nätter tillbringades med sång och skratt. En lång resa bort från Sverige, men inte från svenskarna. Mot nya platser och nya upplevelser. Inte som vi trott, men på ett sätt som ändå resulterade i något vi inte trodde vi skulle hitta. Vänskap. En vecka på tåg, möten och samtal med människor från ett och samma land. Från samma kultur, men med olika tankar och värderingar. Det är så vi umgås. Genom att dela med oss av det vi har. Och genom att få lika mycket tillbaka. Can I go you? Yeah. Oh, come from to Peking now. We come from to Peking, so come on. Oh,